Ja, nu. Mitt på natten. Jag ser allt här i Arvika. Klockan är 3 på natten. Jag befinner mig på en parkeringsplats. Och så polisbil samtidigt, ska vi se. Står på här nu. Ska vi se. Ja, kanske den står här. Står här. Mitt på natten. Det var skumt det här. Står här filmen. Du måste se någonting. Att det står filmen framdeles med på natten. Det kommer där. Vem är tjuven? Är det polisen eller vad fan är det för någonting? Ja, vi sa det ju så. Ja, det ser ut som över.